spelar in mig själv lite extra här för att bara nämna att hitta ett coolt VHS-filter här. Som, ja, det ser ut som riktig VHS. Och vet vad? Jag är inte en fan av VHS. Jag kommer att gå bort med VHS och alla filmer för att det tog så mycket plats. Men eftersom det handlar om retroland nu så ska man ju vara retro, eller? Det kommer en skarp version utav allt, av själva promon på mässan såklart. Ja, hej! Tänkte jag skulle göra något lite annorlunda här nu när det kommer till hur jag filmar mig själv. Jag filmar mig själv med telefonen och så att Hongkong retrofilter över ja, själva framlinsen på telefonerna. Jag sitter här då med Mr. Christer här i bakgrunden. Alltså monstret från den gamla monstret Hermit Monsterkiller. Och jag tänkte nämna nu att nu på lördag så kommer jag befinna mig på Retrolandmässan igen. Och ja, det är nu den alltså 5 oktober. Och vi är väl där från klockan 10 i alla fall. Och sen även där kommer jag också sitta i en diskussionspanel också. Tillsammans med Jonas Wolscher och Martin Munthe och Ronny Svensson från TV4 som modererar. Och det jag tänkte också göra då i våra monter är att vi kommer visa en snutt ifrån våran nya långfilm som vi håller på med just nu. Som är i förarbete. Vi har spelat in en promo då för Olles versus Vampyrerna. Och det är alltså en film som handlar om ett dansband på 80-talet som är lite halvkända. Som råkar hamna på en folkpark där det dyker upp och blir väldigt mycket vampyrer. Då. Och jag är en väldigt stor fan av vampyrfilmer. Men när jag var liten så Nosferatu, den svartvita, var ju den första vampyrfilmen jag såg faktiskt. Skämde skiten ur mig. Jag är väldigt stor fan av Christopher Lee. Blood for Dracula är en favorit. Den, han är under isen där. Och ja, Blade 1 och 2 såklart. Men också Fright Night var väldigt speciell. Den såg jag när jag var ny på 80-talet där. Fright Night, Lost Boys och allt vad det är. Så att för mig, att göra vampyrer känns viktigt. Jag vill göra en vampyrfilm som har alla regler. Inte försöka vara nytänkande utan faktiskt gå tillbaka till den här känslan av ja, det som funkar. Vitlök, påla genom hjärtat, kors och nu kommer familjen in här, tomten är här. I alla fall, jag ska inte gå in för fördjupa mig för mycket i det. Jag tänker inte vara nytänkande med regler utan tänker ha alla regler. Det tycker jag känns nytänkande i sig. Och nu visar jag en liten snutt ifrån promon här. Hela promont kommer ni kunna se på mässgolvet. Och ja, kanske när ni kommer se det med bättre ljud nu. För det är så mycket folk som var i fjol då, så lär ni inte höra ett jäkla smack från våra bord. Men ni kommer kunna se en del ganska saftiga bilder på Retroland. För jag, ja, jag sparar ju vårt practical gore i sekvensen till mässan. Ja, och alla practical effects i filmen är ju tillverkade av Fredrik Vejleby som också gjorde allt gore till Hermit Monsterkiller. Filmen produceras av Niklas Asker från Askers. I huvudrollen i promon här då så är det också Johannes Söderqvist. Och stort tack till alla som har hjälpt till. Tack till David också som tog ljud. Ja, det är ju värt att nämna också att Niklas Asker har ju en stor roll i den här promon som ni ser här med långa håret. Stort tack till Fred. Du skriver grymt manus. Han tog alla vägen. Ja, jag har kompletterat med mer och mer ljud där nu för att tacka alla som är inblandade på något vis. Och nu tänkte jag också komma ihåg och bara tacka Oskar Rosengren också då för att dina fantastiska behind the scenes som kommer snart till en exklusiv Facebook-sida etc. Och jag har säkert glömt någon. Och tack till alla statister. Tack till Arvika Nyheter och NVT. Och tack till Segmons Folkets Park. Att den här gången tänkte jag att jag inte ska glömma någon. Jag tror inte jag har gjort det. Tack till mina barn och familjen etc. De får inte glömmas heller då. Såklart. För man älskar det viktigare än filmer och sånt i livet.